kör vi. Kör på Torg här. Du dansing. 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 Aha. Chepa kanske, kanske. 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 Jag tror att det är Chepa. Nej. Jag tror att folk är snål här. Chepa. Vad kostar den? 90 kronor par. 90 kronor par, ja. Hur många par vill du ha? 90 kronor par? Ja. Ja, vi får se på det. Vi kommer vänta. Ska bara... Ja, kom nu. Vi får se. Vi får se, 90 kronor par. Ja. 36-39 till dig. Det är väldigt varma. Mjuk och varma. Titta här. Ja, ja, ja. Fantomer, ja. Och... Det är inte hon på. Det är inte så att hon kommer starta det. Hon kommer bara med någon bättre med ingen ull eller kanske någon. Han försöker skrämma med honom, men det hjälper inte. Han är mycket skrämmad. Han är dit, vet du. Ja, bilen här var fin. Militärbilen ska vi ha. Den var ju filmad. Militärbilen. Det var fint, det var fint tror jag. Sluta här då.